Dags för ett nytt avsnitt av Studio Peking. På min bortre sida sitter panelen Christer Seger Gustafsson och Mårten Medby och laddar upp inför ett fullmatat avsnitt. Vi kommer prata om två obesegrade gäng, fina resultatrader för båda IFK-lagen på herr- och damsidan, och så kommer vi svara på era många frågor som vi får in varje vecka. Välkomna till Studio Peking. Ja, men då sitter vi här igen, redo för ett fullmatat avsnitt av Studio Peking med maxat IFK-tugg. Christer Seger Gustafsson och Mårten Medby, det är ju två obesegrade gäng. Både på herr- och damsidan så finns det ingen förlust i kolumnen. Märker ni av en fotbollsfeber i stan, eller? Nej, egentligen inte, om man ska vara ärlig. Det var väl drygt 6 000 för herrarna senast här mot Värnamo. Det behöver ju vara betydligt fler, kan man tycka, när IFK går så pass bra som de gör. Damerna har inte spelat hemma på tag, inte sen premiären. Då var det ju lite halvhåsat. Så att, när de kommer hemma mot Djurgården nästa helg, då kan det kanske bli lite hås, får vi hoppas. Nej, det är ingen jättehype i stan. Men däremot tror jag av de här lite mer intresserade IFK-arna så tror jag att man vittrar någonting i alla fall. Att det är någonting på gång och man vågar vara lite optimistisk för första gången på ett par år faktiskt. Mm. Två obesegrade gäng som sagt var. Vad kul att ni har snackat upp om en klädkod med att vara svarta på överkroppen. Själv sitter jag här och är blek och har ljusblått. Schysst av er. Jag hade ljusblått till för en timme sen faktiskt, men jag spillde korvgryta på den så jag var tvungen att ta av den. Okay. Jag svart. Ja. Livet går fort som sportjournalist. Du, levererar nu en saftig rubrik från damernas tillvaro. Obesegrade efter 2-2 bort mot Uppsala. Tänkte gå in lite här på den första prövningen egentligen, den första stora prövningen som IFK gick igenom här mot Uppsala. Jag tänker på att man hamnade i underläge tidigt. Första gången man hamnade i underläge i år, man visste inte riktigt hur man skulle hantera en sån sak. Det har gått lite på räls, kan man säga, i början av säsongen. Man har liksom haft lite medgång och vunnit två raka och det har varit lite liksom snack om hur bra start man har haft som nykomling. Sen fick man underläge mot Uppsala, fick jobba utifrån det och gjorde det bra, kom tillbaka, missade en straff på vägen också. Hamnade i underläge igen och lyckades ändå kvittera och få med sig en poäng från studenterna, så det tycker jag ändå är ganska starkt gjort. Man klarar ändå den mentala grejen på något sätt där, att man hamnade i ett sånt underläge. Så jag tror man kan ta med sig. Så kommer det ännu tuffare prövningar framöver. Så att... Det är ju inget topplag riktigt som det blir kryss mot. Men nej, det är alltid bra, som sagt, mentalt styrka. Sen måste jag säga att det var en ganska dålig straff av Wilma Leidhammar. Det var det. Inte det? Jo, det var det. Den var jag, i den som man målvakt kan säga att det är precis den där höjden man vill ha straffarna. Den såg bra ut faktiskt. Första gången jag såg den tänkte jag att det såg ett bra skott, bra räddning. Men sen på reprisen så var den inte alls tillräckligt placerad och perfekt höjd för en mål faktiskt. Men vilka mål också faktiskt. Mm. I kontrast till den straffen då, ja, som du säger. Det är ju sjuka mål de gör på studenternas i år igen. För förra året var det ju ett mål som vi har pratat om ganska många gånger. Och det följdes upp av två vackra. Så är det. Ja, men framförallt, alltså Nicole Robertsons mål var ju som precis ur instruktionsboken hur man ska löpa som en forward först. Mm. Ta löpning mot bortre, göra riktningsförändring precis innan och komma före backen och nicka in den hårt som vi konstaterade innan. Mm. Men jag tycker nästan Mykatos mål var ännu mer imponerande. Ja, imponerande kanske absolut, men det var snyggt. Du vill opponera dig, trevligt. Ja, jag opponerar mig. Det är svårt att säga. Men båda var bra, det kan jag hålla med. Det är svårt att säga. Det är klart att men hur hon ser ut, Kato. Hon driver bollen snabbt framåt och rakt in liksom i länken. Hon har väl tre Uppsala-spelare runt sig. Och jag vet inte, det är klart att någon av dem borde fått ut en fot och fått bort bollen. Men hon lyckas ju hålla undan och från... Hon har liksom ingen utrymme att få bak foten för att få någon kraft egentligen. Men ändå lyckas hon ju trycka fram den där precis utom räckhåll för målvakten. Så det där var ju strångt. Tredje matchen i rad som hon målade, va? Mm. Så. Just det. Ja, riktigt bra start för henne. Får man lugnt säga. Mm. Men som sagt, ja, båda målen är fina så det är svårt att liksom gradera dem på två sätt. Men den där språngnicken är så perfekt tajmat på något sätt. Mm. Och även inlägget. Så måste jag välja något av dem så faller jag ändå för det här. Riktigt bra anfall. Mm. Du var ju där. Övriga spaningar från matchen. Att det kanske var IFKs sämsta insats hittills egentligen i Allsvenskan, sett i spelet så. De har haft rätt många spelare borta på landslagsuppdrag i veckan och det kanske märktes lite på något sätt. Såg lite slitet ut i mellan varven. Tycker sånt som Wilma Koivuso som har varit bra förut hade lite svårt att komma in i matchen kändes det som. Men någonstans ändå, man får med sig en poäng och den borta match och det är ett lag man slåss mot och kanske var med där nere och tampas med runt sträcken. Så att, det är en viktig poäng att få med sig ändå på något sätt tycker jag. Mm. Sen så insatsen halvdagen men okej kanske, inte mer. Det är ju så att damallsvenskan har ju varit en ganska ojämn serie många år tillbaka. Väldigt stor skillnad mellan alltså bottenlagen kan ju ibland skrapa upp 6-10 poäng på 26 omgångar. Det har ju funnits sådana exempel ändå. Och det nu på något sätt, nu har man ju mött lag som förväntas vara bland de fem sämsta får man väl ändå säga. Både Växjö, Kalmar och Uppsala. Mm. Så att det är lite svårt ändå att veta, men... Men som sagt, det är ju en viktig match också för att Uppsala är ett lag som man ska bakom sig. Så att få ett kryss borta, förhoppningsvis vinna hemma, då ligger man ju
plus på dem. Så att inte förlora de här matcherna är nog rätt viktigt, känns det som, och att man har fått den här starten, men man har ju någonting att bygga vidare på något sätt. Nu när det blir tuffare matcher för Djurgården hemma redan nu på söndag är ju betydligt tuffare motstånd förmodligen än vad man har mött hittills. Så att gå in i en sån match och inte liksom ha 0 eller 2 eller 3 poäng utan faktiskt ha 7 poäng med sig kommer betyda rätt mycket, tror jag, för både självförtroende och känslan framåt. Mm. Jag tänker den rubriken du har med att det är säsongens första stora prövning, jag tänker att den kanske gäller också utifrån motstånd här framöver, att det kommer ju svårare prov så småningom. Precis, och det är ju nästa del i det hela, att det kommer ju ännu större prövningar framöver. Så att den första klarade man bra på något sätt där, och den handlar ju mer om hur man hamnade i den matchen någonstans, hur man tog sig tillbaka från det. Nu kommer det ännu större prövningar vilka lag man kommer möta framöver, för det blir betydligt tuffare motstånd. Djurgården närmast och sen kommer Rosengård och de här framöver också. Så att... Men ja. Lindahl missar matchen, va? Hon är skadad nu, såg jag. Mm. Så att Hedvig Lindahl är Djurgårdens mål. Så precis. Att, det är ju inte dåligt för IFK. Nej, jag vet inte om publikläget till den matchen på söndag där. Ganska nu finns det ingen faktiskt. Kollision. Det spelar ju olika dagar nu, herrar och damerna. Precis, och jag utgår från att IFK har kurvan Ola-löppen här så att man kan fylla på med det. Men folk där kanske får någon liten klack som kan driva på laget här framåt. För att det skulle kunna bli hyfsat med publik om man har lite tur med väder och lite håsar upp det lite grann. Så där, så att... Det hade de ju inte första gången. Det kan man lugnt säga. Nej. Det var väl allt annat än fotbollsväder då. Mm. Men det är ju lite svårbedömt, precis som herrarna hade en ganska dålig publiksiffra tycker jag, med tanke på vädret nu på Värnamo. Så det är svårbedömt det här med, för att ingen vill ju missa premiären även om det var riktigt kallt väder, så det gäller att man håller i och ligger i. Djurgården är väl ändå kanske ett lag som lockar lite extra, det blir svårare när det blir mer anonymt motstånd, serielunk och sådär. Så att, hoppas att det kan bli en bit över 1000 i alla fall, men jag tror inte man ska räkna med några fantastiska siffror, utan det kommer nog ta lite tid. Mm. Kan vi lyfta Nicole Robertson också? Det var väl skrivet i stjärnorna att hon skulle göra mål på studenternas, va? Mm. Skytte drottning i Uppsala i fjol och kom tillbaka dit nu. Har haft en jobbig säsong här i IFK med skador i början och sådär. Men hoppade in och man kände redan då att det här, hon kommer göra mål idag. Ja, du kände att det fanns i vägarna där att det blir mål för Nicole Robertson? Det gjorde faktiskt det på något sätt. Och som sagt, det är väldigt bra mål också. Jag tror att hon kan vara en sån här faktor framöver. Att hon kommer igång. Hon känns som en spelare som skulle kunna göra skillnad för IFK. Mm. Om hon hittar sin form igen. Kan hitta sitt målskytte från förra året. Så tror jag att hon kan betyda väldigt mycket framåt. Hon har inte spelat så mycket än så länge med tanke på skadeläget och så. Så sa hon väl där till dig efter matchen? Älskar du mål på studenternas? Precis, hon har gjort många mål där. Så att nu gjorde hon ett till, bara ett annat lag. Så. Mm. Men var det så att hon inte firade? Var det liksom tydligt att hon höll inne på någonting? Eller var det mest att det var inte så... Det var inte någon stort yes, hopp liksom. Ja, det var någon lite återhållsamt skulle jag säga. Ja. Sen jag vet inte om det hängde ihop med det eller inte, men det skulle mycket väl kunna göra. Är det lika hårt, jag menar, om en spelare går mellan två lag i herrallsvenskan så finns det rivalitet, då är det ganska tydligt liksom att man firar inte. Är det lika, skulle du säga att det lika hårt i damallsvenskan eller lite mer accepterat? Svårt att säga, kanske inte riktigt lika hårt, men hon var ganska tydlig med att hon tyckte det var lite bitterljuvt att göra mål mot laget som hon har kommit ifrån precis. Hon vill ju Uppsala väldigt väl också, samtidigt som hon vill väl för sig själv och i från Norrköping nu, så att det fanns nog mixade känslor på det sättet, tror jag. Mm. Ledde till en poäng och fortsatt obesegrat för IFK Norrköping på damsidan. Du, Mårten, jag hade tänkt att du skulle få leverera en saftig rubrik på herrfronten. För där kommer vi ju från en seger. Eller vi och vi. Norrköping kommer från en seger. Saftig vet jag inte, men ganska vag rubrik. Men fortfarande oklart var det här laget står om vi kikar på... Du vill ha det här stora provet? Ja, eller man är... Så här, för 2 veckor sedan när jag satt senast så hade IFK inte... vunnit på 4-5 matcher nästan. Man hade en ganska halvdålig premiär mot Sirius och man hade några träningsmatcher som inte gått lagets väg och sen en förlust mot Häcken i kuppen. Nu kan man istället kolla tillbaka på 5-6 matcher utan förlust och 7 poäng på 3 matcher i Allsvenskan. Så att, det ser ju väldigt lovande ut resultatmässigt, men det är ju en prestation som pendlar ganska mycket tycker jag. Mot Värnamo nu i söndags och stundtals så såg det ju riktigt bra ut med hög press, man, det var frejdigt, man anföll, man kom fram med mycket folk, man skapade lägen och man kände att det här är någonting på gång, och sen slår det om och Värnamo kom in i matchen bra och på slutet var det ju lite nagelbitare att man inte, ja, 2-2 hade inte känts ologiskt tycker jag, sen kan jag inte säga att det var orättvist, men det var inte någon jätteövertygande seger till slut, så att det, och som sagt AIK var ju riktigt under isen när vi vann. Sirius var ett kryss och det här vinsten mot ett ändå förmodat. Värnamo har ju varit bra under Kim Hellberg, men man får ju ändå räkna med att de hör till de 5-6 sämsta lagen i serien, skulle jag ändå tro. Så att det är ju inte, man har inte mött det ju nu på Malmö på måndag som blir det riktiga eldprovet. Får man inte räkna med att det kan vara så här då med IFK Norrköping när man bygger nytt på något sätt? Det är mycket nya spelare än Glenn ska sätta sitt på något sätt. Att det kommer pendla rätt mycket. Det är rätt ofärdigt någonstans. Jo.
Men ändå hoppfullt tycker jag. Vad behövs då för att, om man tänker så här, vad har du som är inne på att det är lite olika i matcherna så här, Mårten? Vad hade du behövt se från de här tre tidigare matcherna för att känna att ja, men det är på rätt väg? Jag känner mig säker på att det finns en positiv riktning, inte bara resultatmässigt utan också spelmässigt. Ja, men det är på rätt väg, men jag kan uppleva lite försvarsspelet. Att jag saknar på något sätt en så här 4-4-2 där du har fyra backar och sen fyra mittfältare framför. Du har en slags ramstark grund där. Det här spelsystemet som jag inte riktigt kan berätta hur de spelar med fyra backar och sen har du Jesper Cissé framför. Det är ju som att David här igen. Men att man inte riktigt... jag vet inte. Det känns inte riktigt så här, den här grundstabiliteten. Jag tycker Värnamo kom fram ganska mycket centralt och kunde liksom ganska relativt lätt passa sig fram. Inte att de skapar jättefarliga chanser, men att det ändå var lite... Det var väl ganska vassa i spelvändningen i första halvlek framförallt. Ja. Jo, men det var väl det. Och IFK orkar kanske inte pressa så länge heller. Och då när man inte orkade med den här höga pressen eller valde att gå tillbaka så kändes försvarsspelet ganska mycket mer bräckligt. Det var så här, som jag var på studenten så såg inte jag matchen mot Värnamo just. Jag kan ju referera mer till AIK-matchen egentligen. Men där satte ju IFK sin höga press väldigt bra. Och när man gör det, då tror jag att IFK har ett väldigt bra offensiv. För där man vinner bollen högt så kan man ställa om rätt snabbt. Och så har man mycket kvalitet där framme. När den pressen inte sitter på samma sätt, då får man lite större bekymmer. Då blir man lite nedtryckta som mot Värnamo kanske i vissa perioder. Mm. Det spelmässiga åsidor då, att få en sån här start med 7 poäng om 9 möjliga. Vad tror ni det kan betyda för gruppen i ett sånt här läge? Med tanke på 2022 hur det såg ut och med tanke på vad man gick in i för osäkerhet det här året så känns det väl som att det betyder rätt mycket ändå att få med sig en liten start. Vi pratade om det senast tror jag, att liksom hur mycket en start kan liksom ge en skjuts in i en säsong på något sätt. Och att få en match mot Malmö här nu på måndag och liksom pumpa upp inför den, tänker jag. Ett Malmö som är obesegrat än så länge, så att det blir en prövning om något, kan vi väl säga. Ja, men just i fjol började man med 4 matcher utan seger, så är en poäng eller sådär. Så och det gav ju liksom, eller satte ju tonen på hela säsongen i fjol. Så att just nu kanske man kan tänka tvärtom då, att det här kan sätta någon slags ton på i år, att man har fått de här pengarna med sig tidigt och kan bygga lite på det. Ja, men jag tror det betyder förstås jättemycket både för spelarna och laget, men också lite arbetsro för Glenn och Tony Martinsson, som ju var med viss rätta lite ifrågasatta inför säsongen med den här strategin med väldigt mycket lån. Där man var lite obalanserad. Man fick in spelare väldigt sent. Så att där, de behövde nog lite arbetsro och känna att men nu har vi någonting. Och lite trygghet. Hade det börjat gå åt fel håll tidigt så hade det nog varit rätt så tufft och kanske lite grinigt. Det är ett lagbygge som man inte riktigt såg hela strategin i på vägen fram där. Det var mycket spretigt och var många spelare in och ut och sådär. Så att just som du säger, att få den här starten tror jag ger lite lugn i alla fall. För det var många som kanske undrade lite vart det var på väg någonstans för någon månad sedan eller sådär. Så att jag tror det betyder mycket för dem, absolut. Det var ju lite speciell match också med Kim Hellberg som många ser som en framtida A-tränare i IFK. Men som inte verkar vara riktigt vän av Glenn Riddersholm och Glenns syn på fotboll. Och en ganska märklig presskonferens som ni nämnde när de flyttade flaggor fram. Så att lite, och också två filosofier som möts där Kim pratar mycket om hur många, han räknade liksom avslut 11-2. Och han är ju liksom en siffror och statistik och liksom den typen av människa. Men Glenn är ju lite mer attityd, power, känsla. Som ju vann den här gången då, så att det var lite kul tycker jag. Vad känner när du så, har du sett presskonferensen? Ja, jag har sett den. Vilka var dina spaningar från den? Vad märkte du av där du är inne på? Nej, men jag vet inte, men det var väl ändå, man kunde läsa lite mellan raderna i minspelet och sådär, att ibland så kan man ju se på presskonferensen att det är tränare som mer eller mindre beundrar varann och liksom som delar samma bild, och det är väldigt så här, att det var inte respektlöst och otrevligt på något sätt, men det var ändå lite speciellt. Men sen var det en märklig situation där det står två IFK-flaggor där. Och de turas om och liksom flyttar varsin flagga åt sidan. Och ingen vet riktigt vad. Det är nästan någon tics bara, att man bara stör sig på det. Glenn Riddersholm kommenterar ju det här också på i den här Twitter-tråden och med viss muntran. Så att det var ju det var ingen stor grej för honom, utan det var rätt så kul, tyckte han, han också. Komiskt inslag. En mycket uppskattad punkt här i programmet är ju frågestunden. Så det tänkte jag vi skulle ta fram nu. Vi har ju fått in ett gäng mycket spännande frågor att ta tag i. Här är det ju Fredrik som undrar om det finns farhågor att vi är på väg att bli ett gräslag. I så fall konstgräslag med tanke på hur vi spelar nu. Mer kamp än skönspel, det är väl det som är hans andemening här av hans fråga. Ja, men alltså, lite mer av den spelstilen hade det varit i inledningen. Sen har IFK haft rätt mycket gräsmatcher att ha här i början på säsongen, så att vi får väl vänta och se lite vart den här utvecklingen tar vägen. Men man spelar ju lite mer med attityd, som vi har varit inne på. Det är lite mer glänsgrejer det här, att liksom power
tufft att stå upp i kampen och stå upp i duellerna. Så att det är kanske inte den här, vad ska man säga, possession-fotbollen som vi har sett tidigare några år under IFK Norrköping, framförallt under Jens Gustafsson kanske. Så den är ganska långt ifrån det vi ser nu. Jag skulle inte vara så orolig. Så länge man har konstgräs på hemmaplan så kommer man ju behärska det spelet rätt bra och kunna anpassa det. Så att det är väl på ett sätt bra att man kanske blir bättre även på naturgräs. Men jag vet inte exakt hur många... Något år har det varit väldigt många fler konstgräsmatcher än naturgräsmatcher. Jag vet inte hur det ser ut i år. Men det är kan inte exakt siffra, men jag tror lite fler gräsmatcher nu, va? Kanske 6-7 lag möjligen som har naturgräs. Jag vet inte. Nej, det... Jag delar din spaning där, jag tror att det är så, utan att ta siffrorna rakt på i huvudet där. Nästa fråga. Här har vi då Jensa som gillar det nya IFK som smäller på lite. Det ville han skriva. Och så är det ju Viktor då som hänger på med en fråga. Hur viktigt han tror det har varit för Glenn, eller hur viktigt vi tror det har varit för Glenn att just förändra den attityden. Också intressant med om han... Har ni redan börjat revidera ert tips här efter den här inledningen som har varit? Vi tar tag i de här två, Jens och Viktor. Jag kan börja med dem. Jag tror att det är superviktigt för Glenn faktiskt med den attityd och power. Han pratar ju ofta om att han inte gillar medelmåttighet. Han har väl präntat in sedan han kom hit och det jag tror det ingår på något sätt. Där han vill se liksom spelare som gör allt för laget och som tar kampen fullt ut. Jag tyckte det var lite anmärkningsvärt just mot AIK där att IFK vann den fysiska kampen mot AIK. Det har man inte gjort på rätt många år. Nej. Så det känns som att det är någonting som Glenn präntar in väldigt mycket. Jag tror det är jätteviktigt för honom faktiskt att han vill se det här, den attityden. Om jag har reviderat mitt tips, det gör jag aldrig. Du står stark även när det blåser kallt. Så att säga. Absolut, det är klart. Ja, men alltså, när jag tippade dem som åtta så var det en del som hörde av så tyckte att jag var alldeles för positiv. Så att, just nu så får jag väl ändå ligga kvar vid det. Det känns som att det kanske landar där någonstans ändå. Alltså jag gillar att man är lite ful. Man har varit lite välkam och lite snälla senaste åren under inte minst Jensa-tiden. Och jag gillar att man går in och köttar lite. Sen var det ju några ganska rejäla satsningar där mot Värnamo. Så att det gäller ju att man tänker, för truppen är ju inte bred så avstängningar är ju inte bra. Jag såg ju Anton Eriksson gick in rätt rejält och Trausasson efteråt också. Så att, det är väl både bra och dåligt. Har du, apropå den här frågan om att revidera tips, du har väl inte avlagt kanske tips just här i Studio Peking, men jag tänker där du tänkte innan säsongen. Har du kommit på andra tankar än det tipset du hade då? Alltså jag tycker det är lite tidigt. Nej, det har jag inte faktiskt. Jag känner att vi vet inte vad vi har Sigurdsson om bara några månader. Och visst, sen är det ju så att några lag som man hade nästan räknat med skulle ligga före IFK-tabellen, till exempel AIK och Hammarby, har ju börjat lite knackigt. Så att där kanske man känner mer att... Jag har mer känt att det är lite för många lag som... per automatik kommer hamna före IFK som Malmö, Häcken, Djurgården som jag före kanske att det finns några som har fallit bort där som jag inte är lika övertygad längre men jag tror fortfarande man får vara rätt nöjd om man ligger någonstans 7-9. Sidostick, är det inte på många sätt en konstig inledning på Allsvenskan där det är väldigt oförutsägbara utseenden på matcher och så vidare. Tänk så här, Häcken uppskriven efter två omgångar och så går Kalmar dit och vinner på Bravida Arena. Och det är lite så Häcken har funkat, tänker jag. Ja. Växlar lite också. Men jag tänker AIK också kanske sämre än vad man tror. Och så slår de Hammarby här nu i helgen som var mycket överraskande skiftningar. Det svänger snabbt. Det kan ofta vara så i början på säsong också, i och för sig. Men brukar det vara så? Ja, kanske inte så mycket i och för sig. Det kan vara lite mer än vanligt, men det är ganska ofta så att det tar ett tag innan det sätter sig. Tror Jan Andersson pratade om 10 matcher in, va? Då ser man ungefär hur tabellen kommer sluta. För då har det satt sig någonstans. Men ja, lite fler än vanligt, absolut. Så är det. Men jag tänker Malmö också. Nu har de i och för sig vunnit alla 3 matcher, men det har ju inte varit en liksom svävande dans på rosor. Det har det ju inte varit, utan de låg ju under sent mot BP och sådär. Och hade väl problem att ta 3 poäng av Göteborg igår och så vidare. Så det har ju inte heller varit smooth sailing för dem. Men Göteborg, 3 raka förluster. Ja, nej, där precis, är det kris nej. På riktigt. Om vi snackar kris någonstans så är det väl där verkligen. Någonstans. Och där har man ju självbild att jobba med som inte är riktigt realistisk kanske. Nej, precis. Ja, det finns en del exempel på det. Den här frågan är mycket tydlig. Vad är det som har fått igång Lund den här säsongen? Alltså inte staden utan Marco Lund i IFK Norrköping herr. Jag måste säga ett tråkigt svar som är ett ord så är det förtroende. Att han får förtroende för Glenn Riddersholm som tror väldigt mycket på honom och att han får spela kontinuerligt. Han hade lite svårt att övertyga Rickard Norling alla gånger om att han var förträfflig att satsa på som mittback. Men Glenn Riddersholm kastade in honom direkt när han tog över. Sen har han ju varit fast cementerad i startelvan där som mittback så det är väl en stor del i det.
en kompis som har varit inne lite på det där, att Lund är kanske inte en spelare som ser så bra ut i de här spindlarna och siffrorna och sådana saker, men som har på något sätt en, ja, men en ren karisma och liksom en utstrålning och någon, ja, men som utstrålar någon slags respekt, fullt respekt med sig, som kanske inte så lätt att sätta i statistik eller sätta siffror på. Så jag tror att det, ja, men det har nog betytt mycket, och Glenn verkar ju värdera den. Han är nog lite mer, går lite mer på känslan på de här klassiska verktygen som många tränare använder sig av idag. Så att, ja. Det är väl återigen där liksom attityd kanske lite, för att han är kanske inte världens bästa uppspelsfot eller passningsfot och sådär, men han är rejäl i duellerna, och det är väl där Glenn vill se, misstänker jag. Det är där han ser styrkan i som han gillar med Lund. Mm. Undertonen i frågan här är ju att Lund har fått en positiv start på den här säsongen. Är det också en bild som ni delar? Så är det absolut. Gjorde självmål senast, men i övrigt har han ju faktiskt varit ganska bra, tycker jag, än så länge. Håller ihop försvaret helt okej. Okay. Försvaret är det som är IFKs akilleshäl egentligen, på pappret i alla fall. Det är där man kanske är tunnast. Backlinjen har ju värvats in eller kompletterats väldigt sent. Jag hade lite bekymmer, han sett tunnet och kanske är fortfarande lite tunn egentligen om man tittar på manskapet. Så att, det tycker jag absolut att han har börjat bra utifrån förutsättningarna och utifrån förväntningarna där. Mm. Ja, men det är väl också... Anton Eriksson har ju potential. Jag tycker att han har tagit... Han var ju riktigt bra i höstas, och bredvid honom så tror jag Lund kan klara riktigt bra, men det är ju väldigt tunt. Niklas Gunnarsson såg ju väldigt, mot Sirius såg han väldigt ringrostig ut, och sen bakom det är det väl bara juniorer och sätta spelare som inte är mittbackar egentligen. Mm. Så att, det är ju verkligen en position där man måste vara skadefri. Mm. Så är det ju definitivt. Så Marcus Lund har ju en viktig roll att fylla på det sättet. Mm. Next question. Får vi fram då. Då är det Marcus Tapper som har lite Baggesen och Kelly funderingar här. Haka i hans resonemang och frågeställningar här, gärna Mårten och CG. Det är ju två vänsterbackar som är nya. En på lån med utköpsklausul som sägs vara hyfsat låg. Det vet jag inte om, det kanske du vet mer. Och sen Baggesen som är ingen kanske trodde. Han hade aldrig spelat seniorfotboll, har vi sagt några gånger nu, men innan han kom till IFK, men nu har han spelat alla matcher från start i Allsvenskan och lite i kuppen och varit ett stort utropstecken. Mm. En stor överraskning. Ska du, Seger, som sitter inne på mycket information och vet allt och så vidare kring allt som gäller IFK Norrköping, just det här med, som Marcus är inne på, med hyfsat låg utköpsklausul. Vad vet du om sådana ting här? Det kan säkert vara så. Jag har ingen sådär klockren siffra i skallen så, men han har ju liksom haft lite tufft där nere i Groningen. Va? Mm. Så att, det kan mycket väl vara så att IFK kan få loss honom hyfsat billigt om han väljer att gå för det i sommaren när lånekontraktet går ut. Det är ett svårt val där, kan jag tycka, för att båda har gjort det bra när man har spelat, och det är väl första gången på årtionden som IFK har två bra vänsterbackar, va? Känns som det. Delo och Tekalcic kanske var rätt bra. Ja, okay, tycker jag. Årtionden kanske var Tejero, men några år i alla fall. Ja, men de var ju lite, ingen av dem var ju vänsterfotad, så nej. Nu har vi två vänsterfotade backar. Så är det absolut. Och i grunden har man kanske valt Kelly om man har tittat på pappret innan, men Baggesen har ju imponerat så mycket under den tiden han har spelat, har fått mest förtroende hittills, så att, nu är det ganska svårt val egentligen så. Sen tror jag på något sätt att det kommer lösa sig lite själv, för att jag har lite svårt att se att den jag tror inte han har fyllt 20 än, Baggesen. En så ung kille som spelar vecka ut och vecka in och håller den nivån. Jag tror inte man kan räkna det. Gör han det så kan man ju sälja. Då är det i princip en spelare man kan sälja rätt så dyrt. För då, om man lyckas hålla den nivån, blir det till och med bättre. Förmodligen kommer han få någon dipp. Då går det aningen sämre, och då har du Kalle att stoppa in. Så att jag tror att det kanske på ett sätt löser sig självt. Mm. Spännande. Jag gillar båda, men Kallis spelstil är snabb, och jag gillar Kalle på något sätt. Det känns som att han skulle kunna också få en utväxling om man får förtroendet här. Så det är ett ganska delikat val för Glenn att göra här med de här två. Minst sagt. Ska vi hoppa vidare? Hur bra kan Victor Lind vara i år om IFK fortfarande ska ha råd att köpa loss honom efter säsongen? Går det att använda sig av siffror här kanske när man ska bedöma såna här saker, betygmässigt och så vidare? Det är svårt att sätta det här kanske, men det här är ju, vi har pratat om det förut, att det är en delikat fråga för IFK. Mm. Det gick ganska snabbt, jag förstått, när man gjorde upp det här med Midtjylland, och Midtjylland ville få till någon slags snabb utlåning där, men han har ju kontrakt i 2026, om jag minns rätt, här med Midtjylland, så att gör han det alldeles för bra, så är det klart att de inte är lika villiga att sälja honom hur billigt som helst, och IFK kanske en mån om att skynda på den där processen ganska mycket innan han har gjort för mycket reklam för sig. Mm. Midtjylland är ju en ganska stor och väldigt proffsig klubb. Det känns mer som att det är en klubb som påminner om de här mittenklubbarna i Belgien, Holland om du kollar. Mm. Jag kikar faktiskt in lite snabbt på förmiddagen. Jag tror de hade 8 forwards som de listar i truppen på sin hemsida. Så att konkurrensen där är ju garanterat tuff. Och det handlar väl väldigt mycket om Midtjyllands tränare känner Lind,
tror på Lind så vill man säkert ha tillbaka honom, men det är också hållet för allt för osannolikt att man, precis som man sett många IFK-spelare genom åren, men vi tror inte, det är för långt upp till att ta plats i laget. Man kan också tänka sig att IFK köper Lind, inte superdyrt, men med en ganska saftig vidareförsäljningsklausul som tillfaller Mittjylland, så då får ju liksom ändå, har ju Mittjylland en ekonomisk uppsida ändå, så att det finns nog lite olika alternativ. Det här är ju dock baksidan och nackdelen, man håller på att låna massa spelare hela tiden, att du hamnar de här frågorna hela tiden så. Så att, här kan jag förstå att det finns en viss kritik mot IFKs sätt att jobba, även om man kanske hamnar i den här situationen också. Det kanske alltid är svårt att liksom från fall till fall bedöma så, men just i fallet som Viktor Lind så är det ju så att IFK sitter den sist, där man kanske har lite svårt att liksom köpa loss honom för vettig peng om man gör det för bra. Så att man hamnar i den sitsen där, att man utvecklar en spelare av någon annan klubb i stort sett. Vad är det senaste nytt här vad gäller dialogen mellan IFK och Mittjylland? Att de pratar, men hur mycket och hur långt fram de är, det tar jag inte svara på. Men IFK vill ju köpa loss honom, det har man varit ganska tydlig med. Men exakt hur långt man har kommit i den processen, det tar jag inte svara på. Sen finns det ju en spelare som du ryktades om häromdagen bara, eller Pione Sisto, tror jag, från Sydsudan, är det inte så? Som Glenn är väldigt förtjust i. Som Glenn är lite förtjust i, som sitter i frysboxen i Mittjylland, som har spelat i Spanien, va? Han har varit ute i riktigt stora världen och är väl kanske 26, något sånt, 27. Så att, vem vet? Glenn tar alla chanser att nämna honom, känns det som, för det här och var. Så att jag vet inte om han är sugen på att få till det. Eller någon sorts charmofficer. Han hoppas att Sistos agent ska höra det här. Det kanske är så, jag vet inte. Jag kommer inte ihåg nu senast om han fick frågan om honom själv, om han själv tog upp, men jag tror inte svara på det. Men han fick fråga i alla fall i någon dansk media om honom då. Då pratade han gärna om att han tyckte att han är en bra spelare. Så att. Bra, hörni. Friskt levererat. Här kommer flera. Ja. Just det, lite läktargate där. Det är ju i början av maj kommer ju Bayern på besök. Ska du bara för tydlighetens skull, Segi, dra så att säga kontexten av varför de här frågorna blir aktuella? Innan säsongen så hade ju IFK stängt av två läktare. VM-läktaren, den västra, och den södra läktaren där borta fansen står, framförallt på grund av att man gjorde någon slags undersökning på hur betongens skick var, för man hade fått indikationer på att det inte var helt tipptopp. Och det har man väl också fått bekräftelse på. Men nu har man kunnat öppna upp den västra i alla fall för publik, även om jag tror att just skicket är nog ganska halvdant fortfarande. Man har i alla fall fått klartecken för att kunna ha publik där. Den södra behöver däremot stärkas innan man kan ta in publik, och där man har som målsättning har det klart till den 4 maj när Bayern kommer, för att då vill man ju gärna öppna den läktaren för att kunna nyttja den givetvis när borta fansen ska stå där. Och det där är ju något du jagar information om, den prognosen så att säga är aktuell fortfarande. Jag har ägnat mig åt det den här dagen faktiskt och försöka få tag i någon som kan svara på de frågorna, men jag har inte fått det än så länge, så att jag hade hoppats ha ett bättre besked när vi spelar in här än vad jag har, men Då kan man säga så här att när du får veta, då får de som är inne på NT och söker information också veta. Ja, jag kommer skriva det ganska fort i så fall. Ja. Men målsättningen är ju att det ska vara klart i den 4 i alla fall, vad man har sagt förut. Och jag har förstått det som att det har börjat något slags arbete. Sen vart det ligger i processen kan jag inte svara på riktigt än då. Nej. Någon som hade fotat bilder under läktaren och sett att man har stagat upp på något sätt. Och exakt vad man har gjort, frågar mig inte, men någonting har påbörjats. Och det skulle vara ganska krisigt om man inte får det klart faktiskt. För att Bayern brukar ju ha, Stockholmslagen brukar ju ha sektion O, tror jag det är, som är närmast berget som det kallas då. Så de brukar ha 2000 platser på berget och ytterligare 1000-tal på östra. Och både liksom utrymmesskäl och säkerhetsskäl är det absolut inget man vill ha hela Bayern-klacken där. Så det får man verkligen hoppas att det löser sig. Och det är ju tråkigt för att biljetterna är inte släppt än. Det är ju inte jättelångt den matchen, men det blir ju också att få igång publiken och få igång hype blir ju svårt när man inte... En barnfamilj som har lite framförhållning som vill gå in och köpa biljetter till det där, eller vem det nu är, så går inte det för att det är inte klart. Så att det är ingen situation som någon vill ha. Så är det. Hörrni, vi ska börja avrunda. Jag vet, Seger, du har en fin sak på gång på sajten, va? Eller det har du alltid, men du har en extra grej den här gången. Vi kan försöka lite, för att jag har haft en lång sittning med Kristoffer Cassini som berättade om sitt senaste år och hur det har varit. Öppnar upp rejält om sjukdomsperioden här, så att väl värt att läsa, tycker jag. Vad kan du säga om det mötet som ni hade när ni satt ner? Man blir ganska medtagen av att lyssna på det, vilken resa han har gått igenom och hur starkt han har klarat av det här och tillbaka i elitfotbollen. Det känns som att han är där mot alla odds, så att liksom grunden från början var att komma tillbaka till livet, och det lyckades han med först, och sen att han också är tillbaka och spelar fotboll på den högsta nivån. Det känns ju som att det är otroligt imponerande. Alltså. Ser du, Mårten, om Cassinis resa här senaste tiden?
Ja, men det är ju varit, ja, man trodde väl absolut inte, vågade inte hoppas på det här. Man vågade hoppas att han skulle överleva. Det var ju så som jag förstod det. Men otroligt kul för honom, för IFK liksom, och allting som sker i hans karriär nu är ju bara på något sätt en bonus, tänker jag. Så att, men han fick nog 30 minuter. Jag tror han fick lite längre mot Värnamo än mot AIK. Så det känns ju ändå som att han, de trappar upp lite och vill se honom som en som är med och konkurrerar. Och det, det kan behövas. Mm. Hans egna tankar om flera ting, livet i stort och fotbollstillvaron kanske också, får vi läsa om i din intervju med honom som kommer ikväll, va? Så är det. När vi har släppt det här, det kan vara ute innan det här. Jag får inte svara på om det är ute före eller efter det här programmet, men det finns på sajten i alla fall under kvällen. Mm. Sitter här igen om en vecka. CG Mårten, är vi då i ett läge och pratar om två obesegrade IFK-gäng då också, tror ni? Nej, tror jag inte. Nej, vilka är det som åker på en torsk då? Eller båda kanske du tänker? Jag ska inte säga, men båda har i alla fall tuffa matcher, så att båda ska klara sig ifrån det. Jag tror inte det i alla fall. Djurgården hemma är tufft för damerna och Malmö borta är ju kanske det årets svåraste för IFKs herrar. Så att, ja, att båda ska klara sig obesegrade, jag skulle inte tro det i alla fall. Nej, jag tror också, jag är ju optimist, det är ju mina lag liksom, men det blir svårt. Det blir svårt. Mm. Prognosen säger att nästa vecka är det inte obesegrade IFK-lag. Vi får se hur det blir med den saken. Vi är i alla fall tillbaka med Studio Peking nästa vecka. Var med oss då också igen.